Titta, nu regnar det. Oj, kolla, det var ösregnet. Oj. Titta, här kommer ösregn. Titta. Oj, oj, oj. Vad här. Oj, oj, oj. Det är bara öser nu. Vi ser ju. Titta. Ja. Oj, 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 vilket skyfall. Det varnas ju för skyfall. Nu kommer ju regnet. Nu kommer ju äntligen regnet här. Oj, det är regn. Ja, så är min hemma. Min klocka. Titta här. Oj, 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 kolla vilket träd det också. Ja, kolla, kolla vad blött det har blivit. Oj, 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 kolla vad blött det har blivit. Ja, nu börjar det blåsa också. Nu blåser det här också, nu börjar det blåsa upp också. Åh, oh, det var en blixt. Det var en blixt. Titta så. Oj, det var en blixt. Oj, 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 här var det. Men det kanske försvinner snart. Det kanske... Ja. Ja, vad säger ni om detta? Vad folk? Ja. Vad säger ni om detta? Ja. Nu kommer det mer regn. Nu är det mer regn, titta. Så upp här. Vi får se om det försvinner eller om det håller på hela kvällen. Det vet man inte riktigt.